Niklas Adolfsson heter jag, jobbar på Länsförsäkringen Lantbruk. Jag jobbar med elrevisioner och brandskydd hos våra lantbrukskunder. Jag ser att Maus produkter kan vara ett komplement att förhindra bränder i våra elcentraler ute på lantbruk som kan vara alldeles förödande med tanke på värden och djur. Idag är vi hos en stor travtränare med otroligt mycket hästar. Han har haft ända uppåt nästan 150 hästar i träning, idag kanske han har 75. Och då förstår man ju vad mycket som kan hända och hur mycket som kan gå fel på ett sådant här ställe. Så det här är ju en enkel och bra produkt att installera, ett billigt alternativ för att öka säkerheten. Jag kom i kontakt med Maus produkter på en elkonferens i Malmö för cirka 2 år sedan när Jonas kom och presenterade den här produkten. Jag som jobbar med lantbruk och är ute och besiktar skulle väl nog säga att elcentraler och lysårsarmaturer är ju 2 stora risker där det ofta startar bränder. Att installera Maus produkter är ju otroligt enkelt. Det är ju en sticka som du klistrar fast med självhäftande tejp. Du kan bygga på det här på olika nivåer beroende på hur stort skåp eller vad du nu vill skydda. Och det krävs ingen installation rent elektrisk, utan det här reagerar på värme. Och dessutom så är det inte skadligt för elektronik, och det är inte skadligt för människor, och det är inte skadligt för djur heller. Så jag ser att det här är ju en jättebra produkt just när jag är ute och gör mina jobb i alla fall.